Kollar du bakåt? Du ska wow! Hej då! Du skräms ju! Nämen, kan du inte räkna ner? 3, 2, 1, 0! Hej och välkomna ska ni vara till ett... Sprillans nytt avsnitt här på en kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Nu glömde jag ju gasa också. Sluta med det. Det är bara... Jag fick inte checkpoint. Börja om från början. Nu ska jag göra sån här klassisk. Wow. Och sjunga fel text. Ja. Börja om som ett knytt. Snyggt, Whippet. Ja, gjorde du en sån? Ja, fast jag vill också. Jo. Vänta, och jag ligger bara sist ändå, fast jag försöker. Ja, tjej, den där kurvan. Nej, du ligger inte sist. Sluta ljuga nu. Nej, för du åkte ut precis. Nej, det gjorde jag inte. Jag åker bara lite långsammare. Kört. Jag har inte kört om dig i alla fall. Varför ligger jag etta? Vad fan? Åkte du ut? Ja, du putte ut mig. Ditt svin! Fast. Du gjorde en figen, du full på eget grepp. Tre varv. Oj. Ja. Nice try, Mr. Klister. Nu gjorde jag en whippet här i loopen. Oj, jävlar, här kom det en bil, ja. Jag tänkte fan vad långt bort jag bromsade. Nu kommer du köra på mig. En whippet. Ja, stanna i loopen. Ah, in the loop. Fast fliken kommer igenom ändå. Loop. Ibland så. Jag hade faktiskt var lite uppmärksamhet. Hej, Figgy! Hallå, Whippette! Oj. Oj. Kul kille. Oh my god, min rumpa. Oh my god. Du har betongröv. Ja. Har han då? Nej, det har jag inte. Liten och sladdrig. Wow! Jävlar! Åh, herre min skapare. Ja. Det var... Oj. Vad? I tried. Det där var lite läskigt. Ja. Varför kör du in där? Kollar du bakåt? Du ska wow! Hej då! Du skräms ju! Typ så där nära var jag, som du var. Åh oh, nej. Nej! Nej! Nej, det var... Det var inte ens nära. Åh, sula. Nej, håll inte på. Nej, den är framhjulsdriven. Kula. Fan det är whippet. Det var där jag inte yes såg att det svängde så mycket. Någonstans. Sluta nu. Så mycket. Du är lätt som han i Harry Potter. Så mycket bättre. Vem? Vad heter han? Har du sett på Harry Potter ens? Dummisläraren. Voldemort. Ja, nej, du nej. Menar Snape. Snape. Jaha. Ja, han pratar ju sådär. Nästan så att Whippy gjorde en bra imitation där. Ja. Käften! Utan ens veta om det. Ja. Ni försöker vara snälla, men egentligen hatar ni. Oj. Ja. Ingen hat, men det där var nästan en bra imitation. Ja, det ni menar är att jag normalt sett pratar skit. Ja, ja. Jo. Du är bajsvippt. Nej, men figgen. Om du kallar mig kissfiggen, då får jag kalla dig bajsvippigt. Jag har aldrig kallat dig kissfiggen dock. Det har du. Nej, pissfiggen. Nej, jag sa pissfiggen. Ja, men kiss och piss. Skit som skit. Vilket jävla land det är. Skitsamma. Vad ni letar. Haha, klarar den! Jag med! Tror du? Jajamän. Jag vågar inte riktigt göra det, men icke custom faktiskt. Ja, du hade inte vågat göra det ändå, säg som det. Nej. Helvete vad nära det där var, Figgy. Ja, men... Jaha, är han här nu? Ja. Ja, men... Ni väntar in mig. Nej, vi lekte lite, okej? Okay? Ja. Sandlådenivå. Wow. Vuxna figgen kommer in i samtalet. Ja. Bajs whippet. Has joined the chat. Figgen 3 år has joined the chat. Åh, den bilden. Ja, med skjortan. Ja. Ja. Jag har inte sett den. Det är du som har gjort den, ditt päron. Ja, den har jag sett. Nej! Vad gör jag? Den har jag ju gjort, ja. Ja, det har jag.
Just det. Den där lilla ungen med figurkorten. Fast det är ju en meme. Ja, jag bara, men du har gjort texten. Ja, en ny meme. Ja. Ja. Insert here, please. Ja. Insert. Återanvända. Ja. Reuse. Ja. Eller alltså, som vi säger när vi pantar flaskor, recycle. Mm. Ja. Du bara pantar. We recycle that. Oj. Det var ju inte panta så kul. Mer här. Varför försvann du figgen? Vart då? Ja, precis. Det var ju våran fråga. Vart då? Ja, jag kanske nästan åkte ut eller något. Jag kommer inte ens ihåg. Nej. Nästan åkte ut och tappade 20 sekunder. Ja, men jag sitter där på en jävla moppebil. Ja, jo. Det gick du i mål där, softis. Oh, gjorde jag faktiskt. Så att, guzz, guzz. Sluta nu. Missar du sista kurvan? Ja. Det är fan bra gjort. Fy fan, han var så stressad för jag stod där och väntade. Nej, det var jag inte. Jag satt och tänkte på mat. Åh gud, det var jag ska äta sushi sen. Är du beredd nu, Sofis? Ja. Ja, hej hej och välkomna. Och så var vi tillbaks. Jajamän. Hej Softis, Figgen. Hej Whippet och Softis. Softis Figgen. Hej Whippet och Figgen. Har ni... De har ju startat en ny kanal, gott folk. Ja. Softfig. Softfig. Det mjuka fikonet. Det är vår nya restaurang. Jag har fan inte ens tänkt på det. Nej, men nu har du inte tänkt på det? Nej, men den direkt översätt. Det är väl det... Wow. Första man tänker på. Tänk om du hade flygit ut. Ja, tänk om jag hade flygit ut där, Tike. Juhu! Ska man åka här? Ja, jag hoppas. Var ska man åka? Förmodligen där. Hem till Åke. Jag vet inte faktiskt. Hem till Åke? Ja, åka till Åke. Åk till Åre. Åh! Där var... Hej! Åh, jävlar, det var nära. Ja. Göran skottar snö. Jaså, det gör han. Fan, det här blev jag snurr i huvud av. Figgen kommer åka ut. Nej, det är inte vad han har en sån där mus han kan dra med, så han ser ju alla vinklar, vet du. Ja, ja, men. Jag har ju en sån joystick jag sköter med, men... Ja. Ja. Joje! Ni är gamla jojen, ja! Joje! Joje gör det bästa sustin. Okej. Okay. Jaha. Jaha, ja. Han heter Joje. Jaha. Vem då? Sushi Master i Streamstar. Ja, jag tänkte, det var väl någon i 3 kronor som heter Joje. Gud jävlar, var det den gamla dängan. Var det han med mikrofonhåret? Ja. Ja, just det. Mm. Mikrofonhåret? Ja, men det var väldigt mycket hår och väldigt högt. Du menar sånt som man med ägggula eller äggvita? Va? Maräng. Nej, men sånt hår som man kletar upp med äggvita. Ja, det vet inte jag faktiskt. Jag aldrig hört något. Som punkafrilla. Nej. Utan bara... Så som en mikrofon, inte som en jävla igelkopp. Nej, men det... Ja, precis. Tänk dig Figgen fast med jättemycket hår. Figgen har väl ingen hår? Jo. Nej, men om han skulle haft hår. Alltså, Figgen har väl mest hela tiden aldrig hår? Ja, oftast har jag inte hår. Nej. Nej, det var någonstans. Det du sa. Nej, faktiskt inte. Inte på hakan heller. Nej. Nej. Jag är nog en av Sveriges hårlösaste män. Kan ingen photoshoppa en skägg i Figgen? Det är bara att ta ett Snapchat-filter, hallå. Ja, men så det, ja, alltså det ser bra ut. Kan någon göra det? Ut. Ja, jag skulle vilja... Jag skulle vilja se det. Nej, vill vi det? Han kommer se ut som en så här, kanadensisk lumberjack. Vet ja. Du, sen. Canada goose. Nej, ja, kanske. Som en kanadensisk gås. Det är mer utan skägg. Ja. Som en Canada goose. Hur många varv tog jag på? Tre, ja. Det var ingen. Nu är det här ett sånt här race där det verkligen inte händer någonting tre. Just nu. Nej, jag glömde... Gud vad jag hatar den här biten. Jag gungar i stolen här. Det snurrar. Gunga. Gunga med mig. Snyggt, Figgen. Tack. Kan vi få en singel på det? Nej. Han wailar ju så han spyr grabben. Ja. Grabben. Gubben. Grabben. Mamman gubbe. Figgen var ju gubbe redan när han blev född. Ja. Det är faktiskt sant, gott folk. Ingen fel att vara gubbe. Alltså, nej. Jag tror det var quote ifrån Carl Bildt. Citronkulor. Det var först. Varför skulle han ha sagt det? Röd, grön, röra. Ja, citronkulor. Åh, jävlar, var du där, Softis? Ja, här var jag. Ja, välkommen upp. Välkommen till gänget.
Wee. Häng inte gäng. Jag tror en Nej. Gammal Vivo-dänga. Va? Du får mycket mer oss Vivo. Vivo! Oh Precis. Yeah! Den ja. Bra skit. Vivo finns inte ens kvar. Nej, jag tänkte. Jag tror inte Vivo finns kvar. Nej, nej, nej. Oj, oj! Jag tror... Hej då! Jag nuddade väggen och åkte upp på sidan. Varför gjorde du det? Jag vet inte. Nu. Varför jag har fått upp massa så här gamla reklamer från 70-talet på rekommenderat på YouTube nu. Teknik 2000 heter TikTok kanalen. TikTok har du kollat på. Nej, YouTube. Jag satt och kollade på massor igår. På TikTok? YouTube! Nej, på YouTube! Wow! Du vet den här gamla plattformen som vissa gubbar hänger kvar på. Avdankade jävla YouTubers hänger kvar. Shout out till Teknik 2000. Släpper varje fredag. Är det en svensk kanal? Ja. Uppenbarligen Teknik. Never mind.